Ja, välkomna till ett nytt inslag i Villas webb. Jag tänkte vi skulle titta lite bakåt först. Förra helgen så vann J20 Vänercupen och du Martin Arvidsson som är en liten länk mellan juniorerna och A-laget. Du måste känna dig stolt och glad. Ja, det är klart att vi presterar bra och vinner en cup, men det är hårt arbete som ligger bakom och det börjar bära frukt, den satsningen som Villa gör. Vi har tre spelare som har varit riktigt duktiga. Ja, det är några som har varit med i A-laget också en hel del, eller är med i A-laget. Du kan väl recensera dem lite grann? Ja, men vi har ju då Martin Karlsson som har fått kontrakt med oss som jag tycker har börjat säsongen jättebra och har varit både duktig med J20 och med de matcherna han har spelat med A-laget, så att ja, det går jättebra för honom. Vi har Filip Rorén som är med stundtals och tränar och hade ju en jättebra Vänercup med A-laget där han fick göra 4 mål. Det ser man ju vad träning gör. Han har tränat oerhört mycket och får utdelning nu. Sen har vi en tredje kille också. Vi har även Christian Elvegran som är ett år yngre. Han är född 97 och är med mycket att träna med oss nu och gör det jättebra. Tror mycket på honom. De här tre drog ett väldigt tungt lass i Vänersborg. Ja, vad jag förstod så tror jag att de drog ett stort lass och det ska de göra också. Och de ska få med de andra killarna och tydligen så fick de det i helgen och då blir det vinst. Och nu är det en ny cup, den svenska cupen för A-laget som väntar i helgen som kommer. Hur ser vi fram emot den? Den ser vi fram emot väldigt mycket. Det är ju på hemmaplan och vi vill ju visa upp oss här. Och vi hade en tung match mot Vetlanda i helgen där det var tunga ben och vi hade en tung träning förra veckan. Där vi släpper lite på och försöker att toppa upp oss nu till cupen här i helgen. Ja, för ni hade en 10-dagars period med riktigt tuff träning om jag har förstått. Ja, det har varit rätt så tufft. Mycket skridskoåkning. Men det ska det vara. Man ska inte alltid vara pigg. De tre motståndarna i gruppen, hur ser du på dem? Ja, vi börjar ju med derby mot Vänersborg och det vet ju alla att det blir ju stenhårda matcher, så att det blir kul. Sen har vi ju svenska mästarna, Sandviken på kvällen, fredag. Och sen möter vi Broberg på lördag. Så att det blir tre tuffa matcher, men det är kul. Målsättningen? Målsättningen sätter vi alltid högt här. Vi vill ju gärna vinna. Då hoppas vi på en härlig helg som slutar på en final på söndag. Det får vi hoppas. Lycka till. Tack så mycket.